Det som ska ske är ju att vi ska presentera vad vi har jobbat med de sista 4,5 åren. Nämligen att göra en konsert med oss själva som digitala figurer. Det har vi jobbat med, och under den tiden så har vi också gjort en CD-skiva. Och skälet till det var att den här konserten skulle bli av. När vi väl bestämde oss för det för länge sedan, den fick en helt annan skepnad, för att ursprungstanken var att ABBA skulle kunna åka på turné som hologram och vi kunde sitta hemma och laga middag eller gå ut med hunden under tiden. Och vi tyckte det var intressant tanke egentligen. När vi väl kom så långt att vi skulle göra något, det som har blivit det som det är idag, som vi ska presentera idag, då sa vi att hade vi gjort det här på riktigt, åkt ut som 75-åringar och gjort en konsert, då hade vi haft minst 2 nya låtar med. Så då ringde jag Frida och Agneta och sa, vad säger ni, vill ni sjunga in 2 nya låtar? Och de sa, ja. Så jag blev lite överraskad av det. Och så kom de. Varför blev det överraskad? Förlåt? Varför blev det överraskad? Nej, därför vi har inte, ABBA har ju inte varit på tal. Nej. Inte för någon av oss skulle jag säga, i alla fall inte för mig och inte för dem heller. Agneta har ju försökt hålla sig iväg från att vara med i ABBA. Jag med faktiskt. Jag vill vara jag vill inte vara en ABBA. I still have faith in you. I see it now. Through all these years that faith lives on. Somehow. I still have faith in you. Första låten ut. Den är rörande och det känns nästan som den berättar om vad det är som händer här med er i ABBA. Ja, det kan man säga. Att vi är på scenen igen 40 år senare tror jag den berättar. Att vi är där och gör det här. Och det beror ju på att vi har ju det. Alltså vi har ett väldigt bra förhållande alla 4 och har alltid haft, kan jag säga. Kanske inte precis när vi skilde oss, men efter det så har allting varit bra. Vi har varit kompisar och med Björn och Agneta har ju barn ihop. De är ju tvungna att ha det bra. När vi väl hade spelat in de här 2 låtarna, I Still Have Faith In You och Don't Shut Me Down, så tyckte jag, vad fan, det är bra. De låter precis som de alltid har gjort. Det låter liksom ABBA i kubik. Fast det har gått 40 år. Man kan ju vara osäker på det. Jag tänkte på det precis kvarten innan man kom till studion. Att jag undrar om de kan sjunga fortfarande. Så det var ju otroligt lustfyllt, det måste jag säga. För de kom in och vi sa hej och lite kaffe och sen ut. Och sen var alla tillbaks i 1980. Eller vad det nu kan. Alltså det var precis som ingen tid hade passerat. Våran känsla tillsammans var, skulle jag säga, för alla exakt densamma som den var innan vi tog en paus på 40 år. Do I have it in me? I believe it is in there. For I know I hear a bittersweet song in the memories we share. Ja, då när vi hade de här 2 låtarna, då sa vi, ska vi inte göra några till? Vi kanske kan göra en EP och släppa, så gjorde vi några till. Och det blev bra. Och sen sa vi, ska vi köra vidare och göra ett helt album? Och de tyckte det var kul. Och de tycker, kan jag säga efteråt nu, att de är väldigt glada över att ha gjort det här. Jag har en känsla av att de var nog inte så säkra själva på hur ska det gå liksom? Hur ska det bli? Hur ska vi låta? Och så visar det sig att det är precis som det ska vara. Och de känner ju igen det. Så de är lika lyckliga som jag, tror jag. Absolut. Trap och liknande.
och emulera What's Going On. Inte en chans. Det tänkte jag. Ja, men det, lyssna på Drake eller you name it. Liksom. Vad håller de på med? Vad är det för någonting? Vad är ingredienserna i det som funkar bra nu? Det förstår inte jag. Så vad vi har gjort är jag skulle säga vi fortsatte där vi slutade. Nej, det har inte gått. Att härma What's Going On idag, det går inte. Inte för mig i alla fall. Kanske andra kan, men jag är inte intresserad av det. Nej. Det är inte heller att ta in Max Martin som producent? Eller? Nej, inte. Han klarar sig bra utan oss. Det är ju lite samma sak. För att slippa resa. Så det här är verkligen precis på en förlängning av det. Kan man säga. Ja. Är det inte det? Ja, du har rätt. Jobbar i alla... På ett sätt är det det. Det är alldeles riktigt. Frågan om att ni ska ställa er på scen igen på riktigt utan den här digitala versionen av er, om den... Jag tror inte det. Jag tror att både Frida och Agneta är lite motsträviga till exempel att komma och göra den här typen av saker. Det har säkert många anledningar för dem att inte vilja göra det, men de tycker inte om det. Vi kommer med en ny skiva. Vi kommer med en konsert i London den 20 mars. Nej, maj. Förlåt, maj. Och som kommer på det år som är 50 år sedan ni startade. Ja, det stämmer va? 72. Ja, People Need Love. ja People Need Love. Ja. Det är häftigt. Det måste jag säga. Jag tror inte att det är så många som kommer att göra samma sak som vi. Jag tror inte det är någon som har gjort det innan. Det är lite lång tid, vet du, 40 år mellan varje album. Men det har varit otroligt kul. Otroligt kul, och speciellt att vara i studion. Det är alltid kul, men i det här fallet var det extra kul. Med Frida och Agneta. Och att det blir bra. Att man inte liksom tar sig för pannan och säger vi skulle aldrig ha gjort det här va. Utan det har verkligen varit skitkul.